60 sekunder om JM Band. Vi är inte ett rockband, men vi säljer miljoner av bandprodukter varje år. Hej, jag heter Josefin och jag är från JM Band. Vi erbjuder olika typer av högkvalitativa armband, biljetter, poletter, nyckelband med mera. JM Bands produkter används i branscher som nöje, underhållning, service, sport, vård, lantbruk och andra. Vårt online designverktyg och snabba tryckteknik hjälper dig spara tid och pengar. Vi erbjuder miljövänliga alternativ för utvalda produkter. JM Band är ett familjeägt företag från Danmark som hjälpt kunder i över 25 år. Att du är nöjd, det är det viktigaste för oss. Att lägga en beställning hos oss ska vara lätt, snabbt och till låga priser. Och det jobbar vi hårt för. Så, det lättaste sättet för dig att förstå hur bra vi är, det är att prova oss. Kontakta oss, vi är här för att hjälpa dig.